Hej och välkomna till Destroyer Live avsnitt nummer 65. Vi blir alltså pensionärer idag. Grattis grabbar. Tack. Mm. Jag tycker vi är ganska... Ja, vi skulle även kunna kalla det här programmet Destroyer Alive bantningsresan. För här är två tunnisar här, Alexander och Nils. Ni har tappat många kilo har man ju sett här, så nu känner jag pressen här under 2017. Ja, jag vill lägga på mig lite nu runt juletid igen. Jag har ju gjort samma sak. Men, ja. Ja, men det var ändå imponerande. Alexander, du har ju varit i Brasilien. Stämmer. Ja, hur gick det då? Det gick jättebra. Det var ju inga konserter den här gången, utan det var ju bara ren semester. Så jag har ju legat och plaskat i poolen i 10 dagar ungefär, så det har varit väldigt, väldigt trevligt. Har det varit. Med din nya superkropp. Ja, med min nya superkropp. Vi visade upp det. Nej, men det har varit jättetrevligt. Det är bara lite så jobbigt att komma tillbaka till verkligheten igen bara. Det är alltid så när man har varit ute. Så du har haft Alexander och varit sånt på Copacabana nu i par dagar. Ja, eller hur? Det är härligt här. Ja. Vet du, det är... Och jag har precis fått en bok här från... Har du Kiss Cruise. Nu vet jag inte om det är spegelvänt eller om det är rättvänt här. Nej, det är riktigt. Det blir riktigt den. Så att här är min bok här från Kiss Cruise 2016. Så det är väldigt kul och mycket roliga bilder här. Så att det är kul och... Kiss har ju precis släppt biljetterna för Kiss Cruise också här 2017. Jag ska på cruise igen. Och Nils, du är klar. Och är klar, Alexander och Magnus här kommer inte åka. Nej, jag ska inte åka. Det är helt okej för mig. Mm. Hur många konserter blir det sommarna? Som jag ska se. Ja. 15 blir det nog, tror jag. Okej, jag ska bara... Det är ännu nog på 3 eller 4 igen. Så ja. Ja, jag är där någonstans också. Du ska bara se 15. Vilka missar du då? Jag missar Dortmund, Stuttgart och de två i Italien. Okej, ja. Det... Man kan inte få allt. Nej, men det, är lite, det som är lite spännande nu, att det är första gången... Det är första gången på länge i så fall. De har sluppet biljetterna utan att ha något tema för det... På Kiss Cruise, ja. Mm. Och det är ju delat fansen lite. En del som tycker att det är jätteviktigt och en del inte. Och uppmärksamma Kiss-fans vet ju om att flera av kryssningarna har inte haft något tema överhuvudtaget. Så frågan är ju vad som händer, om det blir ett tema eller inte. Men är det inte så att åker man inte, för man åker väl för att man gillar bandet och ett tema, det är väl bara en bonus. Jo, men du har kommit till ett sån nivå nu att du må nästan övergå det förrige, eller så går det dåligt nästa gång, hvis du säger det sånt. Men jag är väldigt spänd på vad du kommer till att ända upp med nu. Alltså. Jag har ju, vet du, sett det ju... Några som har åkt på alla här nu, alla 6 som inte ska åka på 7:e här nu, och då var det en som hade skrivit på Facebook att ja, men Paul och Gene, de vill inte ha oss som åker på alla, utan de vill ju ha sådana förstagångsbesökare så de kan köra samma saker hela tiden. Så att det var lite kritik där. Men det har de gjort, det syns jag är lite urättfärdig kritik. Nej, faktiskt. Men det, så är det väl, men någonstans så ställer vi ju höga krav att vi förväntar oss... att bli helt manglade på något sätt, och Kiss är ju inte sådana som manglar oss rakt upp och ner. Du kan se som, men... hade de fortsatt som på Kiss Cruise 4, på Kiss Cruise 5 och 6, så skulle jag varit enig i den kritiken, men det har de inte gjort, så det, det som är kul är ju att det är ett nytt år, ett ny Kiss Cruise, så man vet att det kommer bli ett spännande år här. Och vi får väl se här hur biljettförsäljningen går här. Det är väl svårt att säga någonting ännu här, men biljetterna i alla fall släppta. Och vi kan ju inte prata så mycket om temat då, eftersom det inte blivit något tema då. Men det är kul. Så jag har på mig riktigt sådana...
Snyggt. Ja, men det är snyggt. På den svenska Facebookgruppen Kiss Nerds in Sweden så gjordes ju en väldigt bra omröstning där man satte skivorna mot varandra och fem låtar från varje skiva blev uttagna och sen så blev det slutspel. Och till slut så korades den bästa osminkade låten och man förstod ju ungefär när det var dags för final hur landet skulle bli. Eller vad säger du, Alexander? Jag har faktiskt inte följt det så mycket, så att jag är faktiskt lite dåligt insatt. Jag var inte riktigt hemma och min internetanvändning har varit lite begränsad. Ja, så jag har faktiskt inte följt det alls mycket. Jag försökte göra en snygg ingång där. Men A Million to One blev ju framröstad som den bästa osminkade låten då, och det var lite intressant. Men det är väl inte där vi, jag är också väldigt uenig med det. Nej, det är väl ett bra val om du frågar mig. Det finns väl många kandidater till den låten kanske, eller den platsen, men Million to One är väl ett bra val, tycker jag. Så då vill vi i så fall se den på kruset. Ja, exakt. Det hade ju varit häftigt. Ja. Men vi kan ju övergå till dagens tema, och idag har vi en gäst. En jävligt kul gäst. Ja, berätta. Ja, Inge Johansson från ett band som heter Against Me. Han har ju spelat i mycket för också. Ska vi se vad heter det första? The International Noise Conspiracy var ett band han hade för som är svensk band som han har spelat i mycket för. Och nu spelar han i Against Me som är ett relativt känt amerikansk punkband. Så stor Kiss-fan och jävligt kul att prata med. Jävligt hygglig fyr. Så jag tror vi bara säger en grej till. Det är ju jävligt roligt, kommer jag på nu, att vi 65:e programmet, och vem är det som fyller 65 ungefär under programmet när det är helt nytt? Paul Stanley. Ja, det var bara en just det. Jag var rädd för att du skulle säga att det var mig. Ja, så vi kan väl gratulera på Stanley då på den 65-årsdagen som är den 20 januari, va? Ja. Yep. Så Inge. Hej, och denna gång vi önskar välkommen till vår gäst denna gången, Inge Johansson från bandet Against Me. Hallå, hallå. Hej, hej. Kul att vara här. Ja, väl. Eller om jag är här, det vet jag inte. Jag är hemma hos mig. Men... det blir ju här ändå. Ja. Vilken stad är hemma då? Ja, just nu befinner jag mig ute på Vischan. I Kågedalen utanför Skellefteå. Jag hälsar på mina föräldrar här och passar på att hälsa på Kiss Army, Skandinavien, samtidigt. Ja, jajamän. Ja, grymt. Men du, ska vi se, du är akkurat färdig med turné, är du inte det? Jajamän, sista spelningen vi gjorde var 22 december i Berlin. Så att jag flög hem den 23 och firade jul, och sen dess har jag hållit mig här i krokarna faktiskt och ligger lite lågt. Men vi börjar turnera igen om ungefär 3 veckor är det. Okej, okay, så det är lite ferie som vi säger i Norge för du startar på nytt igen. Skicklig ferie, vet du. det här är något speciellt, det här att man tar break precis sina jul och så de 3-4 första veckorna i januari, då är det ingen verksamhet för väldigt många, verkar det som. Nej, det händer ingenting i turnévärlden, speciellt inte i Europa, just i januari. Jag tror att det är lite så här baksmälla efter julafton och ingen har pengar. Och plus att det är ganska ruffigt att vara på Europaturné mitt i vintern faktiskt, måste jag erkänna. Och jag är från Norrland, jag kan det där, men ändå, det kan bli lite så här. Man brukar vänta lite, men nu gör vi en USA-turné i mitten av februari, kör vi igång. Vi åker ut som förband till ett band som heter Green Day, som ni kanske
känner till. Som ungdomar lyssnar på. tack för den snittingen. Vad innebär det då? Hur många spelningar är det då? Jag tror att vi är ute ungefär en månad med dem. Och sen har vi turnéer planerade ända fram till i slutet av sommaren egentligen. Så vi gör i snitt ungefär 120 spelningar per år och sånt. Okej. Okay. Men de konserterna du ska ha som Green Day är skickligt stora konserter, va? Ja, det är ett väldigt stort band i Europa, men de är ju ännu större i USA. Så ja. Att det, vi hade ju... Åh, det här var ju också en sån här Kiss-grej. Att ja. Första turnéplanen som skickades från de här Green Day-spelningarna, då var det bokat att vi skulle spela på Madison Square Garden. Och jag bara, ja! Det är ju där! The Garden! Så här. This is the garden, bara. Ja, men då tänkte jag, för jag står ju på scenen, då står ju jag på Jeans sida, tänkte jag säga. Ja, men då kanske jag känner något speciellt sådär, men det blev flyttat till ett större ställe. Jag menar, ja, alltså det är sådana smällar får man ju ta. Vad är det för regler som gäller? Får man får inte pilla på deras grejer, eller hur fungerar det? jag vet inte. Jag har inte träffat dem i Green Day, men det där brukar luckras upp lite grann efter några veckor ute på vägarna. Vi var ute nu i höst, gjorde vi 7 veckor tror jag det var, med ett amerikanskt band som heter Bad Religion. Ja. Och det är gamla kompisar till mig, några av dem då, och så vidare, och då blir det väldigt så här, alltså gränserna mellan förband och headline och även för publiken luckras upp lite grann, och det tycker jag är häftigt. Det gillar jag. Ja, det är, men det är de Bad Religion verkar ju som väldigt ordentliga folk också, då. Jag hade sån ordentlig kick på dem runt den Stranger Than Fiction perioden. Det är bra. För mig var det väl No Control och Generator var de här plattorna som kom i tidigt 90-tal när jag kom in på punken så där, som var speciella för mig så där. Men det är kul, man hade ju aldrig liksom, jag kom in på det här med punk i början av 90-talet, typ 91 började jag kalla mig punkare när jag var 14. Och då var ju, och nu blir jag ju 40 då nu på våran uppkommande Australien-turné vi gör i maj. Och då när jag var 14 och började gilla den här musiken och liksom, jag övergav väl hårdrocken lite grann då för det där. Det var ju väldigt, ja, men när man är tonåring, det är väldigt viktigt vad man är och vad man är. Så här, bara, så här, fuck you, I won't do what you tell me ungefär. Det är ju det handlar om. Och då hade jag aldrig kunnat se mig själv, alltså som 40-åring, vara ute och spela i punkband. För jag kommer ihåg Sex Pistols gjorde någon sån här reunion 96. Och så kom de till Sverige och då var jag 19. Och jag bara, aldrig. Alltså jag tänker inte bara betala pengar för att se någon som är nästan är 40 vara ute och spela punk. Alltså det är patetiskt. Det kommer inte att hända liksom. Och jag, chi fick ju jag. Men jag syns det är så vanskligt det med sån genre, för jag är sån med en gång när jag hör ordet punk så är det sån, okej, det är inte helt i min gate, men allikevel så är det så pass, när jag först sitter och hör på mycket av det som, ja, sån som Bad Religion och Green Day och sånt som jag sitter och hört igenom sista skivan deras nå, så är det sån där för mig, så är det sån, ja, men det är ju bara bra rock liksom. Ja, men det kan man ju säga. Om man går tillbaka i tiden och lyssnar på Six Pistols, Nevermind Bollocks. Liksom, ja, ja. Det är bara väldigt bra rockmusik, kanske man kan säga. Och jag tror att det var nog ganska... vad ska man säga? Musikstilar har ju gått ihop sig ganska mycket. Jag menar, på 80-talet när vi lyssnar på alltså alla vi... antar jag i våran ålderskategori hårdrock, alltså Kiss och Iron Maiden och så här, det var ju någonting som var lite så här nästan farligt på något sätt, i alla fall i Sverige betraktat som. Och så sen går Iron Maiden och blir liksom, ja, men sälja ut Ullevi och
ja, men liksom, familjer går tillsammans nu. Företag har såna här gruppresor. Ja, det här årets happening på firman. Vi åker och ser Maiden och sådär. Så att, ja, lite och... Ibland längtar man ju tillbaka. När det var farligt på något vis liksom. Det var lite, lite, ja, lite. Men om vi ska vi kan ju gå tillbaka till det. Om vi ska börja prata Kista och gå tillbaka, kan du berätta om din Kiss-historia? Oh ja, det kan jag mycket väl. Ja. Jag kommer ihåg. Ja. Så det var så formativt och det var så viktigt det har ju uppenbarligen förstört mitt liv. jag är född 77, va? Så att jag 1984 är jag 7 år. Och Sverige då, man brukar kalla det för så här DDR Sverige för det var fortfarande väldigt så här, ja, men ganska hård social kontroll, och det var, ja, men mycket av det var ju bra alltså, men också var det väldigt mycket kulturellt som var lite konstigt och skevt så här. Men det fanns ett program på Sveriges Television som hette Bägen, som en viss Kia Berg var programledare för, och jag tror att det kommer ni kanske ihåg alltså. Ja. Om vissa rockvideos, och det var ju väldigt, det var som en full attack på sinnena på en 7-åring uppe i Kågedalen. Alltså, jag är uppväxt i en by. Det bor 500 per skär. Jag tror borde kanske 600 då, nu 500. Det finns en skola, en kyrka, en fabrik. Sist jag kollade så finns det fortfarande en telefonkiosk. Wow. Och det var där man kunde, när man var tonåring, hänga sig, för det var liksom någonting lite urbant, alltså att det lyste någon lampa och sådär. Men där kom jag ifrån, väldigt, väldigt så här, arbetarklass, uppe i bibelbältet i Norrland, och kulturellt lite så här konservativt kanske. Men jag har jättetrevligt när jag hälsar på där nu, hur som helst. Så på den tiden, och så kommer det här, rockvideos på tv, va? Och jag är 7 år och sitter och tittar på det här. Och i ett och samma program så spelar Kia Berg We're Not Gonna Take It med Twisted Sister, som är en av de häftigaste rockvideos. Alltså det var ju på den här tiden då rockvideos var, det var lite budget bakom, och det var liksom stories i dem, och häftigt. Och så spelade hon Kiss, Heavens on Fire. Och där var det kört. Det var liksom där någonstans jag fattade att jag tyckte om musik, va? Mm. Att jag fick någon sån här wow, alltså vad coolt det här med de här gitarrerna, och de har långt hår och det är som trummor, och han har en gitarr som ser ut som en yxa, och vad fasen. Sen var de ju, alltså det är ju någon klipp i videon när de är på något hotell med några tjejer och så här. Det fattade jag då. Det var ju jättekonstigt. Så det drabbade mig väldigt mycket. Och det var ju på den tiden, vi hade inte VHS, alltså video man spelade då. Så när det var borta så var det liksom borta. Det var ur luften. Och det gjorde att det blev ändå lite mer magiskt på något sätt. Mm. Och där någonstans så vaknade mitt musikintresse med Kiss. Det året så får jag Unmasked LP-skivan i julklapp, eller Unmasked, eller hur du nu säger, Nils. Unmasked. Vad det? Vad bra. Ja. Man behöver ju bara titta på omslaget till den och vara 7 år och förstå att, ja, men det här är ju det bästa bandet. Mm. Man behöver inte ens höra den. Det här är ju bäst. Och så kommer det då till den här dagen i skolan när man ska då ta med sig musik och spela för sina klasskompisar, och man är 7 år. Och de flesta av ens klasskompisar har religiösa föräldrar. För det hände något väldigt konstigt på 80-talet. Det fanns ju det här Hem och skola, tror jag det hette. Någon organisation som bara slog ner på allt som barn, speciellt killar, tyckte var roligt. Det var farligt. Vasp. Ja, vasp.
Ja, jag och Sivert Öholm dyker alltid upp där i bakgrunden någonstans och liksom gör sin grej. Och, ja, han, moralpanik var ju som en grej. Alltså, var det inte videovåld så var det drakar och demoner, eller så var det hårdrock då. Mm. Och den här hemska, alltså det var någon politiskt obunden organisation som hade, de tog det här proggiga vänsterperspektivet med det här anti-amerikanska, anti-kommersiella, och blandade med något superkonservativt amerikanskt så här präktighets- och kristendomsideal. Mm. Och då var det ju liksom, de förstod ju inte Iron Maiden. Alltså det var ju en Men då ska jag spela en låt i min, då i min klass, jag är 7 år. Och jag tar dit, jag spelar Kiss, jag tror jag spelade Heavens on Fire. Mm. Och jag och min kristna fröken då, Eleanor, hon står där och, alltså hon blir så här, alltså det går, alltså det är helt, det är knäpptyst i rummet. Alltså, och jag spelar den här bara, det är ju så här, det är ju tämligen ofarlig musik, ja, men liksom, och hon står där, hon bara tittar, för de andra har spelat, ja men Kiki Danielsson, Herreys, Carola, du vet vad barn lyssnade på då. Ja, liksom. Ja. Och jag spelar Kiss. Och hon, och så spelar jag, I look at you and blah, blah. Och jag sitter där och bara, och så märker jag hur de andra barnen, de vet inte hur de ska reagera på det här, va. Och jag sitter där och bara digga och tycker att det här är jättebra. Och så står min fröken där och hon skruvar på sig. Och hon, jag kommer ihåg, hon tittar åt olika håll och bara, och så sa hon, sista versen går in där, va. Hon bara, åh, må det vara slut snart. Och efteråt så får jag en sån jävla utskällning inför mina klasskamrater för att jag tagit med den här musiken till skolan. Alltså någon medelålders lärare som har liksom mage att ge sig på en 7-årig kille för att man liksom gillar musik. Alltså den här, och jag var ju ganska oförstående inför det här, för att jag, den här musiken, jag får höra av henne att det här är musik som kriminella lyssnar på, att i USA är det, ja, det har varit hårdrocksmord, alltså att någon har hört, att någon tagit självmord och så vidare, och att Kiss betyder då, vad var det hon sa att de betyder, knäktar i satans släkte. Och jag var ju 7 år, men jag läste ju okej på den tiden. Och de hade gjort den här Kiss Forever och så, jag visste lite grann om det. Jag bara, men de är från USA. Jag tror inte att det betyder knäktare i satans. Jag tror att det betyder puss. Ja. Nej, hon bara, nej, det är knäktare i satans släkte. Okej. Och liksom, och så här, och tillrättavisa mig för min, och jag var inte beredd på den här attacken, va. Och sen säger hon någonting om, det här kommer jag ihåg så väl, att ja, en gång när Kiss spelade en konsert så tog de fram en kattunge på scenen och kastade den ut i publiken och sa, ni måste döda kattungen, annars avbryter vi konserten. Ja. Jag bara, det fanns ingen källreferens på den tiden. Man bara, nej, men jag tror inte de gjorde det. Och så var de ju nazister, och det hjälpte inte att jag sa att 2 av dem var judar. Och är man 7-8 år, man har inte så där jättebra begrepp om nazister. Man har sett dem in Indiana Jones. Och jag har inte träffat någon jude, vad man vet. Men man fattar att nazister är elaka och judarna var snälla. Och det, jag kunde bara inte förstå att den här musiken, va, som fyllde mig med så stora positiva känslor. För det gjorde den verkligen. Alltså den, och jag fortfarande, va. Hur det kunde vara så destruktivt och negativt i auktoritetens liksom föreställningsvärld på den tiden. Men fan i mig, det väckte väl rebellen i mig, det där ögonblicket. Alltså jag blev nog punkare där, tror jag. Alltså, då i och med Kiss och i och med liksom, i och med
det där ögonblicket på sig, så fattade jag att jag var i opposition mot auktoriteter och mot, du vet, den kulturella normen eller vad som helst. Att det här var mitt. Och ni håller på med ert. Men det här betyder någonting för mig. Och det där har nog hållit i sig på olika sätt, va? Jag är nog fortfarande ganska mycket så som person. Mm. Alltså, man är inte 40 och åker runt och spelar i punkband på heltid. bara för att. Men det var ju där det började, va? Jeg trodde ikke det fantes sånne mennesker i Skandinavia i det hele tatt. Jeg har aldri opplevd et sånt menneske i det hele tatt. Da sånn i oppveksten så var det sånne, det var sånne mennesker du som trodde bodde i Midtvesten i USA. Ja. Men ikke, men det er kanskje mer sånne steder, jeg tror kanskje på Sørland i Norge, og ja, der regner jeg med også at det kan være noe sånt, men det er helt fantastisk. Men jeg 80-talet och så lever vi i en liksom en i bibelbältet i Västerbotten där saker och ting går i sin egen takt, och nu bor det ju, alltså de som har växt upp här och i min ålder och har barn och så här, de spelar ju säkert Iron Maiden hemma för sina unga liksom, och alltså det har ju gått in i en cykel nu på något sätt när ja men alltså populärkultur funkar ju så. Alltså så, Nils, du kommer säkert ihåg liksom, när black metal hände i Norge då, med den här butiken Helvete och mordet och allt den här grejen. Kyrkbränningar. Exakt, Alex. Allt det där som... Jag var ju med och startade Mayhem. jag var första vokalisten i Mayhem. Nej. Jo. Nej. Jo, men jag var bara, det var vi startade med hem i som maj juni 84, och så var jag med i 4 5 6 uker, och så nej, Øystein, detta kan du bara glömma. På riktigt? Ja. Jag känner Jørn och Kjetil och de jättegott förmodligen sen. Nej. Fan vad sjukt. Ja, det ser man. Det hade jag ingen aning om. Nu åkte du upp på ett pinnhål i min värld. Ja, men jag kan inte ha koll på allt. Ja, men det är skönt när du berättar om när du är inne i 1984, 1985, och på något sätt det blir en tidsresa för alla oss som lyssnar, och man tänker tillbaka själv, men det du säger, det stämmer ju så väldigt väl om man tittar på recensioner av Kiss-skivor, av Kiss-konserter från Sverige hela vägen innan där, och även överhuvudtaget hur det är. Jag är ju 5 år äldre än dig, och jag känner igen det där, hur det verkligen var, att det var lite... Jag är född 77 också, så 1984 så var jag också den här sjuåringen som tog med mig musik till skolan och så vidare. Men vad jag minns så var väl inte mina lärare så här riktigt lika negativa. Det kan jag inte riktigt komma ihåg, utan de var nog lite mer kanske, de var nog lite mer öppna, tror jag, för den typen av musik. Ja, men det tror jag, men just det där att det ändå, att hårdrocken var farlig, alltså det här, till och med nästan att Twisted Sister var farliga. Ja. Och Twisted Sister, jag menar, de kanske fascinerade även femåringar, alltså det var ju som Twisted Sister var ju väldigt, det var ju barnbandet, och även Kiss blev det också, ja. Men inte Twisted Sister var ju det ännu mer extremt, i alla fall i Sverige då. Ja, på grund av deras videos, självklart. Och ju att deras videos, och det fattade man ju som 5 eller som 7-åring, så fattar man ju att de har gjort tecknad film, fast det är riktiga människor som är med. Ja, alltså precis. det är ju Roadrunner, det är julben och gråben, alltså som jagar varann, och de springer in i dörrar och man skrattar och trillar ner från tak. Och att jag tror att det där är ganska symptomatiskt, att barn och ungdomar är alltid mycket smartare än vad vuxenvärlden vill ge dem cred för just då. Kan jag ta? Men det som är provocerande egentligen med att du, förutom att det var hårdrock och du är uppväxt i ett bibelbälte, är ju det att, jag menar, jag har en 7-åring hemma här bland annat, och han lyssnar ju på den musiken som han får serverad för sig. Om man säger så, du på något sätt, när du kommer med den här Kiss-låten, så är det ju inte något som
för de vuxna har serverat dig på samma sätt. Jag menar, Kiki Danielsson och Herreys, och det här är ju, det är ju faktiskt mamma och pappa som, här Pelle, här har du en skiva att lyssna på. Och Bert Karlsson. Och Bert Karlsson, ja precis. Så, nej men det är, nej, men det är romantiskt det här med Kia Berg och Bergen, och man fick vänta en vecka till och även som Fire-videon kunde bara visas 3 gånger för sen åkte den ut. Det berättar ju hon om. Men jag som är från en storstad då, vi hade ju faktiskt video. Så man spelade in det och sen så tittar man på det 250 gånger i rad. Ja. Och så gick man och la sig och så var det en ny dag. Så kunde man kolla på den igen. Och sen var det någon i klassen som hörde, har du den? Kan jag få låna den? Och så såg man inte det videobandet på 2 veckor, för då hade någon lånat det vidare. Och sen så, ja, så var det på den tiden. Så var det. Ja. Men det är lite sån märklig forskelkultur, att det är en kulturforskel mellan Norge och Sverige. För jag är ju ett par år äldre. Jag har aldrig følt att det där hardrock i Norge var en sån farlig ting på något måte. Det var mer sån där när jag växte upp, och det har säkert lite med det med punkgrejen, för jag började ju spela i band som 82-83 år. Och då hade vi mer sån där, jag følte mer att vi som spelade hardrock blev lite mer sett ner på, att speciellt av de som spelade sån där new wave då. Och där sitter det, har lite av den punk. Ja, men new wave var liksom inte det sånt som jag tänker på. Punk, det var mer sån där, ja, vad ska kanske lite mer sån Ebba Grön-aktig. Det är ju världens bästa band du sitter och pratar. Jo, men vad ska jag säga, det är inte sån straight rock punk på en måte. Det är liksom lite mer sofistikerat. Jo, men precis, alltså ja, men mer imperiet kanske än Emma Grön. Ja, det är imperiet. Jo, men alltså visst, new wave, när den första vågen av punk dog ut, så kommer new wave, och så kommer då händer massa saker med punken. Det är ju new wave som är lite mer kanske sofistikerat och pop, och så kommer de här, vad ska man säga, ja, Blondie och de här banden går mer mot disco och så vidare, och så kommer Crass. Och så kommer hardcore-punken med Discharge och Exploited och oj-punk. Det hände väldigt mycket med just den musiken just då. Jag tror att man var tvungen att välja sida på något sätt. Och det är skönt att i backspegeln plocka precis vad jag vill därifrån. Ja, liksom. Jag är helt enig, men där kommer det lite med det där. I Sverige så har jag med intryck att hardrock var farlig. Och här i Norge så blev det lite mer som dum rock. Ja, det var lite enkel dum rock, och det andra var något som var bra, men hardrocken var liksom inte något bra. Det var bara sån enkelt för dumma människor liksom. Ja, men det stämmer, för det har man ju nu kunnat läsa på när man inte var med själv i den här åldern, att det var ju faktiskt precis så de resonerade i Sverige, att det var den här farliga förortsmusiken som var livsfarlig. Jag ville bara briljera lite här nu. Hur det var i de stora städerna, om vi tar Stockholm och Göteborg, så var det ju så att på 60-talet så byggde man ju de här miljonprogrammen i Sverige. Och precis i början av 70-talet så kom de ju på att barnen som uppväxta i de här områdena, de behöver ju ha någonting att göra. Så då kom ju alla de här fritidsgårdarna till i alla stadsdelar i Stockholm och Göteborg, när det fortfarande var levande stadsdelar nu. Det är det ju också på annat sätt nu. Men vad som hände då, det var ju det att man gjorde fritidsgårdar på 70-talet i Sverige. Och då kunde man ju då, de som gillade sporta då, kunde spela pingis, biljard och innebandy. Och sen så fanns det även lite kulturellt. Alltså man hade oftast en aula och sånt där. Och efter ett tag så var det ganska coola människor som fick anställning. Alltså det var inte någon gammal präst som jobbade som fritidsgårdsledare. Det var Nationalteatern som fick anställning, typ sådär. Nej, men det var faktiskt så att i alla fall om jag pratar med där som jag uppväxt, så var det jävligt coola snubbar, alltså musikgillare. Så att
vad som hände var ju att på högstadiet, vi snackar 84, 85, 86 då när jag var på väg in där, det var ju att det fanns en scen för unga killar och köra band och sånt runt om i Göteborg och även så tror jag det i Stockholm just där att det fanns ett utrymme att hårdrocken fick växa och rockmusik och ja, även säkert punk och allt. Men, så att där på något sätt, och jag vet inte hur det är de mindre samhällen, men det är väl klart att det skapades fritidsgårdar där också. Självklart, alltså jag brukar säga det, jag har Against Me är ju inte det enda bandet jag har varit med i liksom, utan jag har spelat med, jag spelade där folk kanske känner mig mest ifrån, jag var med ett svenskt punkband som heter The International Noise Conspiracy, vi fanns i 11 år och vi turnerade ju nästan inget i Sverige, utan det var ju nästan bara utomlands. Vi gjorde 800 gig under våran karriär, så det var mycket i USA och mycket i Australien. Vi var och så har jag spelat i ett par andra gäng också, men för att fokusera på det, så vi var väldigt medvetna om när vi gjorde intervjuer utomlands och sen när de pratade om men varför kommer det så mycket musik från Sverige och har alltid gjort. Alltså internationellt gångbar pop- och rockmusik. Och med, alltså, allt från alltså, Blue Swede med Björn Skifs, och sen blir det ABBA, och sen blir det liksom Europe, och sen kommer Roxette och Ace of Base, och sen blir det liksom The Hives och Sahara Hot Nights och Noise Conspiracy och Refused och Millencolin, alltså, och det rullar på så där och sen blir det Lykke Li och ja. Vi var ju liksom, vi var alltid noga med att säga det, vi är en produkt av det här alltså socialdemokratiska på något DDR-Sverige. Jag menar på riktigt, alltså musiklektioner i skolan, engelska lektioner i skolan och fritidsgårdar. Ja. Alltså gå inte underskatta, för att jag började mitt första band när jag var 14 på en fritidsgård i Skellefteå. Det fanns ett PA, det fanns ett trumset, det fanns en basförstärkare, någon gitarrförstärkare och så. Och det var ju bara boka in en timme i veckan när man fick vara där. Alltså det glatt att ta, alltså det fanns ju inte, det var ju bara att gå dit. Sen har vi ju fått väldigt mycket gratis i Sverige just för att vi är så väldigt duktiga på engelska också och alltid varit liksom. Att det känns som man kanske nästan har legat lite grann steget före många andra länder där just med den biten också, eller vad tror du med det? Eller vad... Ja, eller kanske mer att det bor 9, eller är vi 10 nu i Sverige som... när det här är ute kanske vi är 10 miljoner. Ja, precis. Så, och det är ju ingenting. Alltså vi är i utkanten av världen, bortom alla liksom, det är ganska tryggt här ändå och så vidare. Och vi har alltid varit någon sorts erövrar folk. Alltså, jaha, då ska vi inta Norge här. Alltså, Finland. Alltså, Sverige försökte invadera Tyskland en gång. Alltså, man fattar inte hur mycket folk som var där. Man bara... Jaha, nu drar vi dit och så försöker vi ta... Jag tror att det kan finnas något i det där fortfarande. Att man förstår inte riktigt sina egna begränsningar. Och det kan vara en tillgång många gånger. Plus att... Ja, men finns det 6 rockklubbar i Sverige? Ja, något sånt. Alltså, det är ungefär det som finns. Mm. Så vill man spela mycket och så här, då måste man ju söka sig utomlands. Det är helt klart så det är liksom. Till Norge för exempel. Vad sa du? För exempel till Norge. Ja, jag bodde i Oslo i 4 år nu. Ja. Ja, jag älskar Norge. Det är så bra. Jag var där senast i november och hälsade på. Jag bodde i Grönland. Ja. Känner du kanske? Ja. Men är det inte så här att man, om man inte har någon vidare karriär i Sverige, så kan man säga att man är populär i Österrike? Nej, men det är väl så här lite skämt. Jo, men jag har hört att det är så där. Jag vet inte, men vi är stora i Japan. Det är en klassiker. Det är en klassiker, ja, precis. Jag har spelat en spelning i Japan, räcker det? Ja, det är klart att det är stort. Men sen är väl vi skandinavier, är väl både i Norge och Sverige och de andra, vi funkar väl ganska bra som människor, tror jag väl. Alltså, vi är ändå allround på något sätt. Så att... Jo, alltså det, så är det. Jag är ju ensam svensk i ett helt amerikanskt gäng.
Alltså mitt band är amerikaner, crewet är amerikaner, allt är amerikanskt runt omkring mig. Så jag får ju anpassa mig ganska mycket efter, det är ju kulturkrockar, det är sånt. Jo, men du är väl en urtypen av svensk som kan mer om USA än vad de killarna kan om sitt egna land, eller är det så? Ja, eller... Ja, nej, men om man hårdrar det lite, alltså du... Ja, du... Jag tror att vi kommer lite så här, vi ser det på samma sätt på något sätt, att ja, men de kom in i punken i tonåren och bildade band och så vidare, så gjorde, alltså du vet, man har gjort samma grej fast på olika platser på jorden. Och det här bandet Against Me som jag spelar med, som jag varit med i 3,5 år nu, spelade spelningar ihop med mitt gamla band International Noise Conspiracy för en 12-13 år sedan. Alltså så vi har ju funnits i varandras, alltså, medvetande på något sätt. Och jag tror eftersom, ja men, okej, okay, punk i, som jag håller på med, va, i Skandinavien och speciellt i Sverige, det existerar inte. Alltså det är ju totalt ingen i, så här är det. Jag är säkert en av de svenska musiker som är ute och spelar mest. Alltså på det, jag gör 120 gig per år på ganska fina rockklubbar, spelar stora festivaler, spelar liksom bla bla bla. Det är ju ingen som vet vem jag är. Alltså det är ju för att den här musiken är betraktad som så, alltså det är ju så här beröringsskräck i musikjournalistik för det man håller på med på något sätt. Och det är ganska skönt. Jo men det är rätt märkligt här. Jag hade ju min ena son här som slank in, och vad han ville fråga mig, det var om jag kunde fixa 2 pinnar, för han ska på Melodifestivalen, och för att göra en skylt med en artist, vi behöver inte säga vem, men alltså, nej, men alltså det är ju så, där är alltså man gör ingenting, man gör inte ens sin egna låt, man står där en vecka och så är man, ja, om man jämför med dig då, som det är gediget hårt arbete år ut och år in, och så... Ja, så är det ju. Och jag menar inte att klanka ner på de människorna som vill vara med i Melodifestivalen och göra sin musik på så sätt. För de vill ju göra det så. De vill inte göra den resan som jag har gjort och spela för 500 på något ockuperat hus i Tjeckien 1998. Det är ju liksom... Det är, alltså, ja, de vill ju leva på... Och jag har full respekt. Jag har ju bara... Och många med mig valde ju bara en annan väg att göra saker, för man har en annan referens på vad musik ska vara. Men i Sverige har vi skapat den här idolkulturen med sådana program, att det är så man tar fram stjärnorna, och så med Mello är hur stort som helst. Men så finns det också det här folkliga, att alla gillar Iron Maiden, alla gillar AC/DC, många gillar Kiss. Det är ju det här storslagna, tror jag, att skandinaver överhuvudtaget tycker jag om väldigt mycket. Och det är lite, vad ska man säga, ja men lite mer kommersiella och lite mer familjeunderhållning och så vidare. Och jag har inget fel med det. Jag malde ur en annan kvarn. Men om vi fortsätter på det lite grann, kissspåret igen då. Ja, om vi fortsätter ifrån den här 7-åringen och framåt då, hur liksom fortsätter resan sen? Eller hur kan man liksom, hur kan man gå vidare med din kisshistoria? Ja, alltså när man är 7-8 år så bor man här uppe helt isolerad från världen, och i DDR Sverige, och gillar Kiss och gillar Iron Maiden och gillar liksom är lite utanför, lite annorlunda på något sätt. Så skapar man ju, när världen utanför är ganska liten, så skapar man ju en större inre värld för sig själv. Och det var ju hårdrocken perfekt för. Alltså man hade ju LP-skivor med både Kiss och Maiden, och så kom man in på, ja, tyngre saker senare. Där man kunde sitta och titta på omslagen hur länge som helst och titta på detaljer på hur Ken Kelly hade målat saker och ting, och hur, ja men, eller Derek Riggs hade, alltså de här Iron Maiden-omslag är helt fantastiska. Alltså, Somewhere in Time kommer jag ihåg att jag satt och kollade på. Ja, det är så mycket på det, och Power Slave och så, ja men Seventh Son of a Seventh Son, när man kommer från Norrland och sådär med vintern och sådär. Alltså,
Det är ja, väldigt speciellt, va? Och den här väldigt, och jag tycker också att både, kanske inte om man lyssnar på det nu, men även då när jag lyssnade på Kiss och annan hårdrock, så var det musik som liksom målade inre landskap på något sätt för mig. Jag vet inte hur jag ska förklara det, men nej, men jag tror de flesta skönner det. det var någonting glimt av det fanns så mycket fantasi i det där. Alltså både i imagen och i hur musiken lät och uttrycket, som gjorde att jag kunde skapa en ganska större inre värld. Och det var ju, för mig var det egentligen ingen skillnad på Ace Frehley och Luke Skywalker. Alltså det var ju precis lika ouppnåeligt och lika, vad ska man säga, larger than life. Ja, och man kunde rita dem och sådär. Och jag tror att för mig var det väldigt viktigt när jag inte hade så mycket yttre stimulans, att jag fick den här inre stimulansen och fick den där den konstnärliga draget. Det är ju där det börjar. Så var man ju jävligt bortskämd på 80-talet om man var Kiss-fan. Det fattar man ju först nu, det fattar man inte då. Men då kom det ju en ny Kiss-skiva varje år. Eller så, ja, eller i alla fall fram till alltså 86 är det ju ett break mellan Asylum och Crazy Nights. Men då kommer ju liksom Exposed istället, va, där. Och sen kommer ju, ja men alltså, ja, det rullar ju på så. Och så läser man okej. Och livet är liksom, ja men, man får väldigt mycket Kiss för pengarna, om man säger. Ja, ja. Och då, men sen tänker jag också, okej, nu är det väl lite, men att se dem live är ju, jag menar, bor man i Göteborg som jag så är du ganska nära, men bor man i, ja, nej, det, i Skellefteå, så nej, det var ju någonting man drömde om att göra, och jag fattar ju att Kiss var i Sverige, alltså att de kom hit, alltså det fattar man ju av, okej, att de verkade till och med gilla Sverige ganska mycket, och jag har ju förstått att Sverige är ju liksom det, så jag ligger på plats 8 eller 7 av land de har besökt mest utan, ja, något sånt. Ja. Alltså, det betyder ju någonting. Men jag, mina föräldrar hade ju aldrig varit i Stockholm. Jag hade aldrig varit i Stockholm. Alltså fortfarande när jag tänker med Stockholm idag så får jag ju någon sorts bild av, ja men det är mycket så här, ja, det är gränder och så står det liksom någon så här uteliggare där, det brinner någon tunna, någon så här oljefat med eld, och så står de och värmer fingrarna, och så är det rånare och neonskyltar, springer råttor och så här. Jag har ju fortfarande den bilden av Stockholm i mitt huvud. Även om jag varit där mer än vad jag kanske behöv. Men och då var det ju ännu mer så, det här med storstäder och så här. Det var ju farligt, det kan man åka. Jag hade hört historier om att om man satt på tunnelbanan var någon sån här tunnel som man gick in i som var helt jävla livsfarlig, och så kunde det komma en, och satt man ner och så kommer en knarkare och satt sig bredvid en och bara körde sin sprut och tryckte in heroin så att man skulle bli knarkare själv. Alltså det var så folk blev knarkare liksom, för att det var knarkare som liksom smög runt på tunnelbanan och så sprutade folk. Så klev man av några stationer efteråt och hade någon sån här jeansväst på sig, bara, ja, vad är det här? Var det din skolfröken som sa det, eller? Nej, det är min egen föreställning. Och det var nog fortfarande kvar ganska mycket. Så jag bodde i Oslo istället. Jag viftar bara med norska flaggor. Inga problem med knark alls. Nej. Vi har ju tubbar. Men vad jag skulle säga var att, alltså, Kiss var i Sverige, men jag såg dem inte för en reunion-svängen. Men det var ju ganska häftigt ändå, alltså, att vara Kiss-fan på 80-talet. För det är lätt man blir nostalgisk kring det nu. För då var ju det mytiska på något sätt, alltså Gene, Paul, Ace och Peter med smink i ansiktet och så här läderkläder och så här. Och när Asylum kom ut och de såg ut som, det fanns ett barnprogram på den tiden som hette Fragglarna, kom ni ihåg det? Ja. De såg ut likadana ut, tyckte jag. Och så hade de, ja, så
så drömde man sig tillbaka, alltså undrar hur det var med smink och sådär och med bomber. Och nu är det nästan man kan bli nostalgisk över den där eran när Kiss var... Alltså för mig, bandet i realtid jag upptäckte var ju Paul, Gene, Eric och Bruce. Just det. Och jag har en väldigt, väldigt, väldigt sentimental vad ska man säga, stark koppling till den line-upen faktiskt. Det är de samma för mig, håller med. Det är nog många som har det faktiskt, ja. Ja, verkligen. Och det är ju nästan som att vi... Va? Inte Nils. Var inte jag så med? Nej, inte Nils. Du är inte Nils. Nej, men nej, du gillar för... Mark St. John, jag förstår. Ja, okay. Men sen så blev det ju ännu... Alltså, jag måste säga, man kom in på tyngre grejer. Alltså, Kiss var väl inkörsporten, sen var det ju Maiden, Metallica och vidare var det väl kanske så här, man började liksom på så här thrash och speed metal. Och det var väl ingen av oss som hade trott, om någon sa till oss 1988 att ja, men Metallica kommer att bli världens största rockband. Nej, nej. Nej, det var ju, alltså, nej, det hade ju aldrig funnits på kartan. Men så runt 91 så kom jag in på punk av en slump. Och det är liksom före... Det är ju så här att man brukar tala om liksom 80-talet och 90-talet. Men jag tycker att liksom 70-talet hänger ju kvar kulturellt i 80-talet. Alltså fram till 83-84 någon gång. Då börjar det bli 80-tal. Mm. 90-talet blir 90-tal vid... Ja, 94-95 tycker jag, med så här britpop och det kommer indie musik och det kommer något nytt mode och så vidare. Och innan dess är det ju väldigt mycket sent 80-tal, hur folk klär sig och så vidare och musiken på radio. Alltså, jag vet inte om ni kommer ihåg popmusik på radio i Sverige tidigt 90-tal. Det var Mauro Scocco, Eva Dahlgren, Thomas Ledin, det var Dileva, det var, jag trodde att jag på allvar på den tiden att jag kommer aldrig få höra musik med gitarrer på radio. Det kommer som aldrig att ske. Och då upptäcker jag punken 1991, bara av en slump, för att jag gillar för thrash metal och speed metal. Upptäcker jag ett band som heter Exploited. Och då är det kört. Mm. Alltså de har tuppkammar, de har liksom nitar och låtarna heter så här Fuck Religion och Police Shit. Och du vet. Och sen man... Jag gillar mycket death metal och så vidare. Men då hittar den här musiken som är väldigt mycket rakare, väldigt mycket mer, man förstår den direkt, va. Och det är mycket energi. Det låter nästan som lite metal med gitarrerna och så här. Men jag hör hur de spelar helt plötsligt. Jag älskade Entombed. Mm. Men när jag lyssnar på det nu och då, alltså bara, jag bara, nej, jag kommer aldrig kunna spela så här. Jag kommer aldrig kunna sjunga så här. Men så hör jag liksom Ebba Grön. Och jag bara, ja, men det här fattar jag. Okej, okay, det här är jag nu. Inge 14-15 år plocka upp på det här. Och då blev jag punkare liksom fulltid. Det här var liksom mitt kall. Och det där förstörde ju mitt liv totalt. Alltså det har ju fortfarande inte hört. Men så... Samtidigt så blir ju Kiss nå jävligt ute runt... Mm. Alltså efter att de släpper Hot in the Shade då de är jättestora. Mm. Alltså i USA är de jättestora då, för att Forever är ju den näst största singelhitten de någonsin har haft. Och jag menar, alltså det finns ju, man kan ju inte säga jag älskar dig till någon på ett bättre sätt än en powerballad som är skriven av Paul Stanley och Michael Bolton tillsammans. Alltså det är ju det finaste som finns. Men så händer ju någonting med musik i USA. Det förändras, Kiss är väldigt ute. Och så kommer grunge, alternativ musik, industrial, allt möjligt händer då på något sätt. Och Kiss representerar det gamla, tråkiga. Och det där de trenderna kommer även till Europa. Och då blir det, när man är punkare och känner sig i opposition... Mm. Då tyckte jag att det var lite coolt att gilla Kiss, för att de var så töntiga just då. Alla tyckte att det var men, så... Men var det inte sån det blev? För jag har känsla för att från 92 fram till reunion så var det plötsligt cred att höra på Kiss igen.
Ja, ja, definitivt. Alltså, det var ju... jag vill inte känna att det var så i Sverige. Jag tyckte inte det var så credit att gilla Kiss under den tiden. Jag spilte också en del i band i den perioden igen. Och då var det helt streit att höra på Kiss igen. Då var det liksom sånn, var det så bare, okay, vi spiller en David Bowie cover og sånn, så kan vi spille Going Blind med Kiss også. Og selv om de andre ikke var så jævlig glad i Kiss og sånn, ja, men det en kul låt, jo. Ja, men lite så, altså, hadde man et genuint... Det, jeg tycker at då, for det første, jeg har gett upp på Kiss. Mm. När det er rundt 92 eller noe. Og så kommer Unholy. Og man bare... Ja, det är ju bästa man har hört. Alltså Gene är elak igen. Han har skägg. Han har skrivit en låt med den där Vinnie Vincent, alltså, som alla har ju lite olika åsikter om Vinnie, va? Det är kanske, men det är ju få saker som är så bra i Kiss som när Vinnie och Gene skriver en låt ihop, tycker jag. Ja, han kan skriva låten. Ja, och han har inte dödat min hund. Nej. Så jag har ju inget som, alltså, jag har inget på tans så. Så kommer den där och jag är liksom så här, och de har så här läderjackor och pålar någon så här tröja där så fuck på. Och man bara, vad är det här? Och då måste jag liksom, och så jag förstår ju liksom, vi kan ju spekulera liksom i vad som hade hänt om en Holy hade kommit 89 istället för, vad är det, 91? Alltså det hade kunnat bli deras Enter Sandman på något sätt. Den var lite för sen för vad som hände i musiken just då. Men jag plockade upp på det. Och jag måste säga att det var jävligt kul att vara Kiss-fan där. Början av 90 till typ Reunion. För att alla som gillade Kiss då, de gillade verkligen Kiss. Mm. Och så att, ja, men de gjorde sjukt... Alltså den line-upen med Eric Singer på trummor och Bruce Kulick. Alltså... Det är jäkligt musikaliskt, är det tungt och bra och så vidare. De såg coola ut och jag märker speciellt i den här, de släppte en dokumentär som heter Extreme Close-Up som kom där i början av 93 kommer. Ja. Mm. Då de är så jäkla häftiga för att de äger Kiss just nu. Alltså vi är Kiss som gör Revenge. Vi är Kiss i läderjackor och liksom bockskägg och så här. Men vi var även det här gamla Kiss med smink. Mm. Alltså att de just då omfamnade nuet och det förgångna på ett sätt som var väldigt ärligt och väldigt kändes som att de hade kommit full circle, och nu är det helt absurt hur länge sedan det där egentligen är. Ja. Men det gjorde att just då så betydde det någonting för mig att vara Kiss-fan på något sätt. Även om jag, alltså det är så folk, alltså jag, i mitt rum, det här, jag sitter faktiskt i mitt gamla pojkrum nu när jag hälsar på mina föräldrar. Mm. Så det är ju, på väggarna hade jag bilder av så här Sex Pistols och Dead Kennedys och liksom... Ja, Ebba Grön och hade, ja, jag hade så här färgat hår och så här, men jag hade ändå den här planschen från Unmasked när de tar av sig maskerna, som den var också där för att jag tyckte liksom att Kiss var så jäkla, ja, men det var liksom underdog musik där i början av 90-talet. Mm. Ja, fan vad härligt att du får in Unmasked bland er då, och när det är mycket attityd kan tänka mig i dig och att du ändå. Ja, men jag tycker det, just när du pratar om det här mellan 92 och 95, så ja, fan, det var ju, men det var ju vårat band också. Jajamän, det var ju vårat band. Ja, och det var ju härligt, och vi alla är överens om att fan vad bra de var, men jag här nu som lekledare då säger ju att publiken var ju alldeles för liten. Jag menar, då är Kiss på toppen av sin musikaliska karriär kan man säga, förutom 70-talet då, men alltså hur de ser ut, hur de framför låtarna, inte, och så gör de då Revenge och så är det ingen som bryr sig, och man gör, och det är så jävla tungt för dem, det måste vara jävligt tungt för Paul och Gene. De borde ha fått mycket mycket mer cred för den skivan än vad de fick liksom. Jag gillar din, jag gillar ingen din ingång, hade den kommit 89, ja, det jävligt intressant. Ja, vad kunde ha hänt? Tänk er Hot in the Shade. Alltså kanske som är lite uppblandad med Revenge. Alltså som är tyngre produktion, tyngre sound. Några Revenge-låtarna med den utstyrseln. Och så har du både Forever och Unholy på den plattan. Mm. Vad kunde ha hänt? Jag är lite så här, jag försvarar ju Hot in the Shade.
Ja, den är en vattendelare inom Kiss. Men jag har ju alltid sagt, jag sa ju det i Danko Jones podcast också, jag har sagt det i något så här Kiss-forum också, jag trodde jag skulle bli utslängd ur Kiss Nerds in Sweden och fast. Men jag ser väldigt mycket paralleller mellan Kiss och Beatles, va? Mm. Jag är ju stor Beatles-fan också, kanske. Och det är så här att Kiss älskar ju Beatles. Alltså man hör ju Gene Simmons basgångar, stämsången, allting. Och Kiss är ju någon sorts amerikansk Beatles. Alltså Kiss är ju Beatles möter McDonald's. Det är ju det de är. Alltså, titta på Rock'n'Roll Over On Clock. Och så slänger man in lite Star Wars i det också. Ja, ja, absolut. Ah, ja. Ja, ja. Det så här, man har ju Meet the Beatles. Det är första Kiss-plattan. De ser ju nästan exakt likadana ut. Jag tror att det var medvetet också. Att det skulle vara en sån... Ja. Och sen kan man säga kanske Destroyer i deras så här, Sgt. Pepper. Alltså det här studiomästerverket. Så har man Yellow Submarine. Ja, men det är ju Kiss Meets the Phantom of the Park. Och så alltså, man, och Hot in the Shade. Okay. Det är ju ett White Album. Okej. Okay. Jo, men jag är ju enig i det. Men kvalitetsmässigt kanske inte helt. Men jo, men det ser jag också. Så det, White Album har ju också en skive som är väldigt mycket rart på. Ja, och det är ju Hot in the Shade också. Ja, ja. Den är ju väldigt inspelad på olika ställen. Alltså precis som Beatles. Alla skrev separat. Alla kom in i studion med... och så vidare. Och den är för lång. Precis som White Album. De har ju sagt efteråt Beatles. Ja, vi ska inte haft en dubbelplatta. Det ska bara vara en enkel vinyl liksom. Hot in the Shade är väl så här 16-17 låtar på. Något sånt där. För att de hade ju ingen producent. De bara... Det var ju Paul och Gene som gjorde det. Plus att det är så här trummaskin på många låtar. Alltså det är väldigt... Så att, alltså, jag sa det i... Jag tror det var Kiss Nerds in Sweden som jag brukar hänga på. Mm. Och folk bara, du är helt dum. Hur fan kan du jämföra Hot in the Shade of White Album? Så, och, men jag tänkte, hade jag sagt det i någon Beatles-forum hade det nog blivit Då hade vi blivit kastat ut bara för att sammanligna banden i det hela taget, tänker jag. Nej, men det är läckert. Alltså, Hot in the Shade... jag var ju 17 när den kom, så jag hade ju bestämt mig att det här ska jag lyssna på en miljon gånger innan jag har någon åsikt. Så att jag sög in alla låtar. Det man var besviken var ju omslaget. Att det... Hemskt. Att det var hemskt, och nu efterhand när man fick se lite av de här andra bilderna när de har ögonbindar och sånt på sig. Ja, alltså, och First Kiss Last Lick så har de ju... Det omslaget hade ju varit punk om något. Ja, tänk om de hade vågat ha... Ja, om de hade vågat vara lite... Men kul att höra hur du... Jag tänker, du som är på turné mycket och sånt... om vi tänker in i Kiss och Kiss-karriär, hur du tror att det var för Kiss på 70-talet när de åkte runt i USA och transporterade, de åkte väl på olika sätt, allt från bussar till bilar, till flygplan och båt och allt vad. Hur tror du att de, hur funkar det på turné tror du då och även nu idag? Och vad tror du om Ace Frehley kunna vara med? Alltså vad... Ja, det var många frågor på. Ja, det är många frågor där. Men man ser ju paralleller alltså, på något sätt. Alltså när de var liksom läderkiss. Alltså, alltså 74 till Destroyer-dräkterna kom ungefär. När de på många ställen ändå spelade... Alltså de vart ju... Det konstiga, Kiss var ju aldrig ett klubbband. De blir ju ett arenaband... ganska snabbt. Det är 74 är de ute och alltså okej, jag kanske inte, jag generaliserar här och typ Alex Bergdahl ska säkert vilja sticka in näsan här och säga exakt när, vilka datum och så, men jag är inte lika duktig som han är, va. Men de blir ju stora ganska snabbt för att vara, och de har ju de har ju fördelen att Bill O'Coin och är där med sitt kreditkort, va, och hela tiden betala för allting. Och det fanns pengar i musikindustrin på ett annat sätt då. Alltså de hade ju crew och tour support, och jag tror aldrig att alltså efter The Daisy har nog aldrig
Gene Simmons burit en gitarrförstärkare in på ett spelställe. Jag har svårt att tänka mig. Jag gör fortfarande det. Så det där jag har ju aldrig tagit mig från slitet, va. Jag har ju aldrig blivit, men jag vet att under liksom, ja, men både Hot in the Shade och Revenge-turnén så åkte ju Kiss turnébuss, alltså med så här nightliner, alltså med sängar och så här. Och det gör ju vi också. Och där kan man liksom så här tänka, ja, men så här, så här har de här banden levt också under, de var tvungna att under någon period i sitt liv ta ett steg tillbaka och liksom omfamna rötterna lite grann. Och sen spelade vi liksom, jag spelade jättemånga gånger på Commodore Ballroom i Vancouver, där det finns jättekola bilder från när Kiss spelar 75 eller 74. Jag kom, den här första Kanadasvängen de gör. Ja, just det. Och då har jag stått på det ställe som det tar 1200 pers ungefär. Sådär. Och det är ungefär den kapaciteten vi spelar med Against Me. När vi är med och spelar. Det är ungefär den de klubbar var. Men alltså, när jag är där, så står jag där på samma sida som Gene stod. Alltså, liksom, jag tar in såna grejer va, hellre. Alltså, kanske inte som att jag ser mig själv i deras... Alltså att jag försöker översätta min egen karriär till vad de gjorde, eller ha det som någon sorts måttstock. För det, sådana saker händer ju liksom bara en gång vart hundrande år, att det kommer något sånt. Utan det är väl kanske mer att ja men som att jag kommer till Vancouver i Kanada, och så spelar vi på vad heter det? Nu tappar jag ju Ja, jag sa ju det nyss. Ja. Jag har så mycket i huvudet här så att jag blir Commodore Ballroom heter. Just. Och så står jag där på sidan där Gene stod då. Då känner jag någonting så här, att, ja, men fan, här står han ju liksom. Ja, men det, och sen nu, alltså när jag var här senast, när jag var i New York nu i höst var jag där en sväng. Ja, men så gick jag till 10 23rd Street, alltså där loftet låg, va? Ja. När de hade replokalen. Och så hade jag med mig loft, alltså det finns ju en sån här loft rehearsal som har läkt ut, alltså när de repar där uppe. Mm. Och jag stod i 45 minuter utanför och lyssnade och tittade upp på liksom, det var de. Och så stod jag så här, och fan vad mycket. Och jag stod så här och log och bara, det är så coolt, det här var. Och så tänkte jag så här, om de andra i mitt band såg mig nu, då skulle de aldrig sluta slå. Hvordan forhold til Kiss har de andre i bandet ditt da? Inget alls, de fattar ingenting av det. Min gitarrist James, han har en sån Thunderbolt, alltså gitarr som Ace har liksom, ja. Alltså strap så här. Det sa jag åt han första gången när jag kom in, fan, det var en sån där som Ace. Och han bara, ja, jo. Men jag tror att de är, ja, är man amerikan och liksom, jag tror man kanske har ett annat. Det är en sån del av populärkulturen där det har varit så länge. Och väldigt kommersiellt och så här. Och här, vi från Skandinavien, vi kommer från en underdog-perspektiv som Kiss-fans. I alla fall vi som är lite äldre, va. Och det är det jag tycker när man pratar med Kiss-fans som är yngre, va. De som är, ja, men i 20-årsåldern och ännu yngre. Alltså för dem som Kiss har alltid varit Paul, Gene, Eric och Tommy. Alltså att de har ju en helt annan föreställningsvärld och värdera Kiss på ett helt annat sätt. Och jag tycker att det är jävligt uppfriskande på något sätt att det har gått vidare. Att det finns, för att jag det finns ju så jävla mycket diskussioner huruvida Kiss idag är Kiss egentligen. Det finns ju de, alltså, riktigt konservativa, härliga Kiss-fansen som är, sista Kiss-skivan, det är Love Gun. För det är ju sista som fyra år som de spelar på tillsammans. Och jag förstår ju det sättet att tänka, men jag vill ha mer. Alltså jag gillar liksom Läderkiss, jag gillar Superkiss med Dynasty och Unmasked.
Jag gillar, jag älskar The Elder och liksom tänker kring det. Jag älskar Kiss med smink på 80-talet, alltså. Unmasked, The Elder, Killers, Creatures of the Night, för att det var ju, alltså, då var de helt ute och så försökte de ändå som, alltså, uppfinna den här smink i direkt imagen igen. Och sen 80-talet, det är jättekonstigt för de säger ju, oh, 80-talet var så tufft för oss och sådär. Vad fan, de sålde ju miljoner hela tiden och spelade arenor. Ja, det var ju inte 70-talet, men det var ju fortfarande ett väldigt, väldigt stort band. Och sen som jag säger, var det jävligt kul att vara Kiss-fan början av 90-talet när populärkulturen blev väldigt alternativ på något sätt. Så kan... Sen var det vansinnigt roligt att vara med om Reunion, tyckte jag. Alltså då... Oh, ja. Och speciellt Unplugged, alltså när man såg det, när MTV sände det första gången. Jag hade ju ingen aning om att Peter Way skulle komma upp. Alltså det var ju, alltså, det var väldigt häftiga tider. Jag tyckte det var Psycho Circus, då var jag över det väldigt mycket. Och jag brydde mig inte så mycket om Kiss egentligen från det. Alltså hela Farewell Tour och när så här, Alive... Alltså det där är som 10 år för mig som är ganska... Ja, men jag, det var inte så kul. Det är ju roligare nu liksom på något sätt när... Ja, men man... Förra året var ju dels att Paul och Ace gjorde den här låten tillsammans. Det var ju jättekul liksom. Och så gjorde de Kiss Rocks Vegas så man kunde gå på bio och titta på Kiss och sådär. Alltså nu är det lite roligare faktiskt än vad det var 2007. Ja, men det syns jag också. Jag har sagt det hela tiden. Jag syns Reunion var jävligt kult 96-97. Och så syns jag Kiss idag är kulare än det det var under Psycho Circus och Farewell-turnén och sånt. Så det okej, okay, Paul låter inte så bra, men det är ett kulare band. Det är kul och det är roligare det som händer i fan, alltså så här är det. Jag lyssnar inte jättemycket på Kiss numera, måste jag erkänna. Alltså, jag vet, alltså, jag fattar inte vad jag gör i podden ens, men jag spenderar en timme varje dag att tänka på Kiss aktivt. Alltså, jag går in... Har du sagt det till någon, eller? Ja, alltså, det är... Jag har ju så här... Nicky Andersson, vet ni vem det är, kanske, från... Helicopters och Imperial State, en god vän till mig. Och vi skäms ju nästan för hur mycket vi pratar om, alltså när vi träffas så pratar vi bara om, eller ringer till varandra eller vad som helst. Så vi säger ju att vi har Kiss-Tourettes. Alltså att vi är såhär, man ser någonting så här och så börjar man prata om, alltså du vet, man går på Ica och ska handla eller på Kiwi, vart du går Nils, jag har ingen aning. Och ser man bananer och så börjar man sätta fast dem på axlarna. Och jag är med i alla de här Kiss Bastards of Norway och Nerds in Sweden. Och jag lyssnar på, jag gillar Alex Room Service och sådana där saker. Och ni, alltså, sen var det någon som jämförde Destroyer Alive med Three Sides of the Coin. Och då blev jag förbannad, så får man inte göra. Så det, ni är ju History Science Theater, tycker jag. Ja, kanske. Ni har mycket mer den dynamiken mellan varandra. Jag tycker inte om stämningen Three Sides of the Coin överhuvudtaget liksom. Men alltså, jag liker i så fall när folk börjar att sammanligna mig med Mike Bramble då. Nej, alltså, han var ju bra när han skrev. Han skrev ju innan han blev hur som helst ja, men så här att jag har ju Kiss Tourettes och jag spenderar sjukt mycket tid med att tänka på Kiss och så här, ja men du vet så här, göra mina egna, ja men som bara, ja men som, jag undrar om vad som hade hänt där om Holy hade kommit 89 istället. Men varför har Gene the Elder Bootsen på sig på Crazy Nights turnén och du vet, alltså man mer så kanske än vad att jag lyssnar på Kiss,
Och då blir de här forumen extremt mycket viktigare för att folk tycker att man är dum i huvudet som håller på med det. Men alltså, jag tänker någonstans i framtiden när vi alla hamnar på ålderdomshem och man inte har någon släktingar som vill hälsa på en. Det är ju bättre att vi sätter ihop alla oss dårar på samma ställe så kan vi sitta och prata delderbotsen. Nu sitter de och pratar om... en ting, dere to andre har säkert inte sett på det, men det är... skivbutiken i Los Angeles där hade den där videon där de hade varit och handlat skivor. Och där hade varit och de hade varit och handlat skulle ta fram skivor som betydde mycket för dem, var det inte det? Och så drar du fram Destroyer och då sitter du samma Jane, gör du inte det? Med Laura. Ja, Laura. Och bara det uttryck. Nej, de förstår ju ingenting av det där jag håller på med. Alltså, det är så här, men så det får de ju ta. Och som vi säger att det är någonting... Han brukar säga det, han med Alex Roomservice, att det här är en del av vårt DNA. När man är, alltså när man har tagit det lite längre än att man bara gillar musiken, utan att det är någonting man är intresserad av det här bakom. Och jag brukar istället säga att jag har Kiss Tourettes, va? Så där att jag börjar gärna i socialt opassande situationer och prata om Kiss med folk och sådär, att det är väldigt Men när det gäller liksom musikintresse överlag så är det ju som med allting jag gillar. Så gillar jag att vara lite så här musikalisk arkeolog. Man vill höra första plattan, man vill höra de här svåra skivorna, man vill läsa biografierna och sätta in musiken man tycker om i en tidslinje. Va? Och liksom parallellt med vad som händer i populärkulturen samtidigt då så är det ju med allting. Alltså med all musik man gillar, va? Och Kiss är ju ett sånt perfekt band att göra sånt med, för det finns så mycket. Alltså att jag tror att om man, många säger där att bara, Kiss är ju liksom inte, vad ska man säga, ja, men om man tycker att musiken är lite andefattig, ja, men historien kring bandet, alltså att du överhuvudtaget Ace, Gene, Paul och Peter, att de möttes. Alltså fyra diametralt olika människor kan ha ett band tillsammans ens. Och repa, skriva låtar och åka ut på turné och utstå varandras liksom personliga... Alltså vad fan... Alltså att det ens kunde ske. Det är ju så märkligt och så häftigt. Jag tror att när... I Carl Linnaeus boken här, Den osminkade sanningen... Så är en passage där när han beskriver hur när Gene och Paul träffas igen, vad heter han, Steve Cornells lägenhet, va, tror jag var. Och att han skriver något, när Paul gick in i det här rummet och rundade den här sängen och skakade hand med Gene, så skälvde jorden till. Och är det så ändå? Någonting hände där som bara... Jag är ju ingen religiös människa, jag är inte väldigt andlig heller, men om jag får någon sorts spirituella så här referenser i livet så är det typ sånt, för världen blev ju aldrig detsamma efter det. Och inte våra liv. Nu får jag rysningar. Fan vad härlig du är att förklara. Nej, men det hela Kiss tidigt där är ju väldigt speciellt. Du har två killar som vill väldigt mycket då, Paul och Gene, och sen så har du Ace Frehley som är talangfull och kanske inte håller koll på sig själv, och så har du Peter Criss som har varit runt och spelat rätt mycket, ganska cool kille, coola kläder, men han har en fru som får hålla koll på han och pusha han att han inte ska sluta, och för han vill ju sluta och hej och hå och sånt där, om att få sin vilja igenom, och så håller de ihop, och de här två nya då, Ace och Peter, ser ju ändå att det här är nog våran chans att hålla fast vid Paul och Gene och alla deras idéer och allt. Och så resan fram. Och vi pratar om de här första åren när de
fick ihop hela paketet med tanke på vad du beskrev precis här innan, Inge. Och jag menar, många har ju tänkt i de här banorna, tänk om Ace Frehley hade varit lite mer skötsam och ännu mer fokuserad, vilka låtar, och tänk om Peter Criss hade fortsatt med sin trumstil över hela och sådär. Men det är ju de personerna som har gjort att det har blivit som det har blivit på något sätt. Jag vill inte ändra en sekund i Kiss tidslinje. Alltså jag kanske, det finns vissa saker som jag, ja men till exempel hur de hanterade Eric Carrs död och så, alltså som är lite mörka så här, som är men nej, man vill ju inte ändra något. Allting är ju kul och allting är, och nu har det ju gått i cykler så många gånger, va? Ja, alltså... nej, men det är ju en grej som jag känner är lite tråkigt i Kiss-historiken. Vi har aldrig pratat om det innan, men det är det här, just du pratade om att Kiss fick ett väldigt snabbt genombrott. Ja. Och innan Kiss fick ett genombrott, alltså när de är, då spelar de på en ganska tight scen där trummisen då, i det här fallet upp Peter Criss, han är ju ganska nära de andra medlemmarna, nära scen eller scenkanten och publiken och sånt, och när då Kiss flyttar in i de större arenorna så försvinner ju Peter Criss lite i, han har ju inte den pondusen, den kanske han har tappat redan 75, va, men 76 och 77 så hamnar han en bit ifrån henne, alltså det blir han, det hade varit kul om han hade varit, ja, hur ska jag förklara, han är ju en del av bandet absolut och är fantastisk 76 och 77 där, men där tappar avståndet lite på något sätt. Eller, ja, så du önskar att de hade fått vara ett klubband lite längre och att det kanske fanns lite mer liveupptagningar och så vidare. Ja, kanske, men just det att Peter Criss, när Kiss slog lite på något sätt så hamnade han längre bak, där bakarna på något sätt. Det är lite det, alltså, det hade varit, skulle varit rätt tajt. Jag tror det problemet hans, jag tror inte det är störelsen på scenen, jag tror det var han puttade upp i näsa efter vart som hade ja, med. Det ska vi inte vara sticka under stolen med här, att han, men alltså alla de är ju skyldiga till det, alltså alla hade ju, alltså till och med Paul, alltså den här tidiga Destroyer-dräkten, då har ni en liten så här kokainsked i någon halsband sådär, alltså vi, nå gillade de det där nog, men det är ju som att Ace och Peter gjorde en grej av det, och Gene Simmons, han var väl sexmissbrukare, tänker jag väl på. Och Paul, han gillade nog groupies och så vidare, men han var lite mer selektiv, och det har ju bara att göra med att han är så jäkla osäker på sig själv och så vidare. Alltså alla de levde nog det där livet lite mer än vad man kanske tror. Sen kan Gene sitter hur mycket som helst och säger ja, Peter och Ace, de är knarkare och alkoholister och de förstår inte sitt eget bästa och så vidare. Visst, men det är också en sån här grej att jag bara, hade jag varit Peter och Ace, alltså jag hade varit så jävla less på det där, att sitta och vara liksom 60-årsåldern och ha någon så här rockstjärna som man var kompis med och spelade band med förut, som sitter i media idag och klaga på vad du gjorde när du var 25. Alltså jag hade varit så jävla, men nu får ni ju ge er på något sätt, kan jag tycka. Och jag tycker... jag kan vara enig, men jag tror nog inte mesteparten av känslan till Gene kommer från när de, vad som skedde när de var 25. Jag tror mesteparten av det han kom med har med reunion-tiden att göra. Och särskilt med Ace. För det är ett sånt där, särskilt hvis du läser boken till Ace, så är det ju fullt... Det er jo så tydelig at han var helt ute og kjøre på slutten i bandet, og han var fullstendig paranoid og sånn. Og jeg tror Gene var på det punktet i sitt liv at jeg orker ikke det der. Jeg har ikke lyst til å forholde meg til det. Jeg tror at det der er et stort sår hos Gene, spesielt. Paul er litt svår å lese, for jeg tror at Gene og Peter Criss, de tycker om hverandre veldig mye när de inte behöver spela ihop. Mm. Alltså när man ser så här, de verkar ha kul tillsammans, alltså har jag fått den vibben. Jag tror att Gene gillar Ace lite grann. Okej, man kanske inte ska marschera in i nazistuniform i hans hotellrum så där. Det är
Men ändå, och jag tror faktiskt helt ärligt att när Kiss signade med, vad heter, när Casablanca blev uppköpt av Polygram, ja, var det väl, 80 eller ja, något sånt. Ja. För en jävul stor summa. Alltså de fick ju så här helt, det var ett europeiskt bolag som inte riktigt hade koll på att Kiss hade tappat mark i USA. De trodde Kiss var något, för Kiss gick ju bra i Europa då. Gav dem ett jätteförskott. Men kontraktet stipulerade ju att Kiss skulle vara Gene, Paul och Ace, va? Och så gör de liksom en sen The Elder som floppar totalt och de på Polygram, de måste sitta där och bara, vad fan köpte vi nyss? Så sen kommer liksom Creatures of the Night, och då är det ju uppenbart när de åker ute på turné att att Kiss inte är Gene, Paul, Ace och någon inhyres, utan det är Gene, Paul och så är det två till, och då blir ju kontraktet alltså det blir ju ogiltigt då, så vidare. De förhandlar ju om, alltså det är ju samtidigt med att de stämmer sitt skivbolag. Jag kan inte mycket om det där. Ja, det stämmer, det stämmer, det. Ja, det stämmer. Men alltså det är ju så konstigt att göra bara, ja, hur som helst. Och Ace vill ju sluta, och de försöker ju ha kvar Ace till varje pris, alltså, och liksom på något, bara ha en solokarriär, gör din grej, men stanna i bandet, va. Och Ace, han är bara, nej, jag är klar. Alltså han, för han är ju suicidal på det planet. För han är bara, jag måste ut, jag måste förändra mitt liv. Och jag tror att när Gene och Paul sitter och bara, ja, Ace sluta, och han, det var alkohol och droger, och ja, man ser vad det kan göra med en kreativ människa, och de har alltid det där perspektivet. Men vad de egentligen är arga på, det att han drog när de behövde honom som mest för att ha det där feta skivkontraktet. Ja. Jag tror att det är där skon klämmer varje gång. Och de kan säga hur mycket de vill att det handlar om något annat, men de är förbannade för att han drog när de verkligen behövde honom, av statusskäl och ekonomiska skäl. Men strängt tatt så var det ju lite i samma situation i 2003 också. Når de tok med Peter Criss tilbake i bandet til Symfonigrønne, da måtte det være tre, og det er eneste grunnen til at Peter Criss kom tilbake i bandet igjen. Hadde Ace fortsatt etter det der avslutningsseremonien for de olympiske lekene, så hadde det vært Ace som hadde spilt på Symfony, ikke Peter. Och det var en jävligt intressant lineup, tyckte jag, med Eric Singer och Peter Criss. Nej, Eric Singer och Ace Frehley. Det är någonting där som är lite ganska, jag vet inte. Det var en fantastisk lineup som inte många fick se heller. Nej, det var ju, ja, de spelade ju bara Japan och Australien. Exakt. Men Eric Singer var ju på en sån expo-turné i Norge i sommaren 2002, vet du. Och då var det tydligt att Eric Singer trodde han fremdeles kom till vara med i bandet. Jaha. Ja, det ser man. Så och då tror jag egentligen att Kiss fremdeles trodde att det kom till vara Ace och Eric Singer, och att de kom till fortsätta med den besättningen, men att de fick bara inte Ace att fortsätta efterpå. Jaha. Ja, nej, alltså det där är ju, det är också därför jag tycker att det var så lite tråkigt att vara Kiss-fan just i den vevan, för man fattade någonstans det här farewell tour, att det var som över på något sätt. Men de skapade ju inget nytt riktigt. De återanvände bara det gamla, och jag tycker att alltså jag älskar Peter Criss, men han hade inte kvar chopsen då. Han var inte den trummisen han hade varit, och det, vem kan alltså beskylla honom? Han var gammal redan då. Och att spela trummor är ju väldigt fysiskt. Och Kiss är ju ganska fysisk musik sådär. Så att det, visst, det är många som säger fortfarande idag att hade det inte varit häftigt om de kom tillbaka igen. Nej, alltså jag supportar ju original Kiss. Och jag är ganska ointresserad av det Kiss som finns idag. Alltså, och det har ju mer att göra med att jag faktiskt tycker att det är lite jobbigt att Paul Stanley har tappat sin röst. Och jag tycker att
Jag tycker, och det är inte så här, jag tycker bara synd om honom. Det låter som det gör ont, och han har alltid sjungit på ren vilja, och han har haft en sån magisk röst. Det är ju så här, Kiss har ju alltid från första plattan har de ju stämt ner alla gitarrer ett halvt tonsteg. Det är ju inte en vanlig, alltså de spelar inte ett A i på när Kiss tar en A-sträng. Det är ju ett giss. Alltså de har ju stämt ner halva, för att det gör det lättare för sången på något sätt. Och nu har de ju stämt ner ännu mer för att Paul ska orka liksom sjunga de här låtarna, och Gene sjunger ju hälften av, eller mer ibland, av alla låtar. Och jag tycker att det låter, jag är musiker, va? Så jag hör det där och jag tycker att det låter så grötigt om deras musik. Det låter inte riktigt som Kiss jag vill höra på grund av det, va? Det låter lite för grötigt. Men en ganska rolig anekdot om det är ju faktiskt att prata om Nicky Anderson igen. Han spelar ju i Imperial State Electric, ja. Och hela, ja, ni alla vet ju vem han är. Ja, han är ju husguden min nästan, så jag kan... Ja, han borde ju producera nästa Kiss-platta om det blir någon. Ja, jag. Helt enig. Det är bra. Men ja, absolut. Han, det här bandet Imperial State Electric som jag älskar, som är, jag tycker att det är så vansinnigt. Det låter ju som en blandning av Kiss och Beatles. Men kan det bli bättre? Alltså, jag spelar bas på en skiva som heter Pop War. De gjorde 2010, tror jag var, på ett par låtar där. Och det är ganska roligt. Jag är hemma och hänger, jag bodde i Umeå då. Och så ringer Nicke på kvällen och säger, hej Inge, vi ska spela in nya låtar med Imperial State Electric till nya skivan, men Dolph, alltså deras bassist då, han är ute på turné med Datsuns nu, bara, kan du komma ner till Stockholm och spela på de här låtarna? Jag bara, ja, självklart Nicke, det gör jag, fan, det är självklart, det blir jättekul. Ja, kan du komma imorgon? Jag bara, ja, det blir tajt. Övermorgon då, ja. För att lära mig låtarna och skicka en demo så här. Och så flyger jag ner till studion och ska vi börja spela in, jag och Nicke och trummisen som heter Thomas då. Och så ska vi börja spela in, och så han bara, ja, vi stämmer ju ner ett halvt tonsteg. Jag bara, gör ni det liksom, så här, varför det? Ja, Kiss gjorde så. Och så är det ju bara så. Och då bara, ja, okej, okay, ja, då är det så. Då gör vi det också. Då. Ja, ja. Var det inte snack om att du höll på att danna ett band som en icke en gång också? Var det inte? Ja, vi har spelat in en platta med ett band som heter Alonso Fas 3. Ja. Sångaren från KSMB och Stockholms Negrer. Jag och Nicke och trummisen faktiskt, Thomas från Imperial. Varandra hade ett band med Alonso, Mikael Alonso, som sjöng i KSMB och Stockholms Negrer. Och vi spelade in en platta ihop och gjorde lite gig i Sverige och sådär. Det var väldigt spännande och sådär. Jag och Nicke håller kontakten fortfarande. Vi träffas senast i Berlin. Han kom och tittade på Against Me när vi spelade där den 22. Så, cool. Ja, vi har bra kontakt så här. Men det är ju ännu värre praten när jag pratar med er tre så där. Men det är ju så här, han ska ju producera nästa Kiss-platta om det blir någon. Visst är vi? Ja, men det är vi helt enig. Det får vi jobba för. Ja, ja, nej, men det har de gjort. Men det är det är ju det man känner med Kiss, de sista sakerna de har gjort, att det är så tråkigt att de inte tar hjälp av någon hela vägen, för att de klarar inte av det själva riktigt hela vägen. Nej, alltså jag köpte ju både Sonic Boom och Monster, alltså man måste ju göra det, va, men alltså Sonic Boom för mig, det var ju verkligen så här, okej, vi ska tillbaka till rötterna, vi ska spela in själva, Paul ska prudda och så ska den se ut lite som Rock and Roll Over fast ful. Och så bara, och för mig, och det ska vara så här torrt, så här garage 70-tals ljud på något sätt. För mig är ju som att jag ser en parallell till när filmen Frankenstein, när jag ser den där skivan. Alltså de ska göra en Frankenstein rock and roll over. Alltså de går in och ska skapa av likdelar, egentligen göra, försöka skapa magi, skapa liv i någonting som är ganska dött. Ja. Och vad hände med det där monstret? Jo, det rymde iväg och kastade någon liten flicka i en sjö. Alltså,
precis samma känsla har jag för Sonic Boom. Jag älskar Sonic Boom, så det... Jag tycker Sonic Boom är jättebra. Du ser det. Jag tyckte den här Hell or Hallelujah är ju bra. Den är jävligt bra. Men det är ju Monster, va? Det är Monster, ja. Monster sliter jag mer med. Men det är mycket på grund av att jag syns lydbild och mastering är helt jävlig. Okej, okay, jag fattar, ja. Ja, men det kan jag också förstå. Så gör de... Jag tycker att det är lite så här... De vågar väldigt lite med sin musik nu för tiden. Alltså, sista gången Kiss vågade någonting och verkligen la alla kort... Alltså, du vet, så här, bara, nu gör vi något konstnärligt. Nu ska vi vara Kiss just nu. Det var ju när de gjorde Carnival of Souls, egentligen. Mm. Alltså, sen dess har de ju bara gjort retro... Alltså musik, konceptmusik. Och jag är inte så här. Jag är inte jätteintresserad. Alltså, visst, jag har de plattorna, men det är inte det jag lyssnar på. Jag lyssnar på. Jag lyssnar gärna på The Elder eller Asylum. Liksom, så. men samtidigt så vill jag påstå sånt som jag tror Monster är en mycket mer ärlig skiva än det Carnival of Souls är. Ja, du tycker det alltså? Ja, för jag tror Carnival of Souls tror jag inte egentligen... Paul har ju sagt själv att han följt sig helt... Det är liksom tematiken och sånt är ju inte... Det är ju inte den världen en gång. Mm. Så jag, nej, absolut. Men samtidigt är det så här, okej, Paul Stanley. Hela 80-talet så är det ju Paul Stanley som räddar Kiss. Alltså han skriver sjukt bra låtar. Han... Du vet, se till att det blir plattor i jorden, se till att de håller sig liksom i, om man märker på, alltså han och Gene är ju, gör filmer, han producerar andra band, alltså bara till exempel när de gör Animal Lies så producerar han Plasmatics platta samtidigt och spelar bas på Plasmatic-plattan. Och då har de Plasmatics bassist Jean Bouvier eller vad han heter. Han kom in och spelade bas på Animal Lies istället för Gene. Alltså det är ju vansinne när man tänker på det. Men så hela och så kommer liksom Paul, han ser ju sin likvärdiga kompanjon i företaget inte bry sig ett dugg om bandet fram till liksom ja Revenge eller något så här. Alltså det är ju 13 år då Gene har... Han har ju stämplat ut. Han är ju helt... Men sen... Och Paul klagar så jävla mycket över det där. Och så sen kommer Gene bara... Vi ska göra Carnival of Souls. Vi ska göra en mörk skiva. Det ska vara liksom i tiden. Det ska vara liksom så här... Alternative och Paul... När Gene väl kommer med sina idéer... Då duger det inte för Paul. Nej. Så är det ju. Men det har jag också tänkt en del på det sista, för jag har hört väldigt mycket, jag har äntligen fått koppla upp på anläggningen här, så jag har alla de där HD-utgavarna av alla Kiss-skivorna, så jag sitter och hört genom alla, och det är ju sinnssykt mycket bättre ljud, men särskilt när jag hör genom 80-skivorna, och det är inte så väldigt ofta jag gör, men da, när jag hör på Gene-låtene nu, så för mig, så håller faktiskt mycket av Gene-låtene bättre från 80-talet än en del av Paul-låtene gör, men det är på grund av att jag syns Gene-låtene låter mer i Kiss. Okej. Okay. Du hör väldigt mycket med på mycket av Paul-låtene, så nu ska jag göra något som är kommers, nu ska jag pröva att vara lite Bon Jovi. Oh ja, alltså Paul vill ju sminka av sig mycket tidigare än Gene. Ja. Alltså han ville ju vara där David Lee Roth och Vince Neil. Alltså han ville bli en sån frontman, tror jag, väldigt mycket, väldigt tidigt. Alltså han och Bon Jovi senare, va? Jag tror att det är ju... De jobbar med Ron Nevison på Crazy Nights. Det var ju Pauls idé, rakt av. Han var nog väldigt, väldigt redo att bli en del av det crewet. Att vara en frontman. Alltså på... Smashes, Thrashes and Hits så står han ju längst fram, och i de två videoserna så spelar han ju inte ens gitarr, så han bara dansar och sådär vita tajta pungbyxor på sig och bara, du vet så här, han är ju, han vill ju vara någon sorts, alltså glamrock, alltså Poison nästan, tror jag, alltså jag tror att han, alltså han lever väldigt mycket i den föreställningsvärlden, och Gene undrar vad fan han gör där ungefär. Ja. Ja, och där, jag kan tänka mig vissa låtar med Gene från 80-talet, speciellt, jag tror det är på
på Licket Up, när det då han börjar sjunga så här, ja, han skriker nog jävligt. Ja, börjar som skrika mer och så här. Ja. Det låter ganska coolt på något sätt. Och sen tycker jag att, alltså jag har ju en jävligt svag, alltså så här, soft spot för låtar som typ så här Good Girl Gone Bad. Ja. Och när Gene sjunger lite mer cool, så här, fan vad jag tycker det är bra. Alltså, det låter jävligt häftigt. Så här, ja. Ja. För att det är en sån kontrast till Paul som sjunger, alltså My Way, som är så 80-tal som musik kan bli egentligen. Men det är ju, alltså det, ja. Och så har man då Gene på andra sidan som gör de där Good Girl Gone Bad och Thief in the Night och de här låtarna som när han sjunger lite cool och det är lite mörkare stämning och så här, Love's Like a Slap in the Face och så här, jag gillar det lite grann. Ja, men det gör jag också. Men för mig är så det egentligen bara på Animalize så syns jag han stämplar in. Men på de andra skivorna som kommer efterpå så syns jag inte Gene stämplar in, för det där syns jag både på Asylum och Crazy Nights och på Hits så syns jag han har en god del bra låter. Han har låter som är skit, men det har Paul också. Ja, absolut. Jo, men i retrospekt så är det ju Paul är ju den som kan skriva låtar i det där bandet, det kan vi väl. Alltså, som jag förstår så när de spelar in låtar, Pauls låtar är egentligen klara när han kommer med dem. Alltså han kommer med 10 bra låtar. Gene kommer med 50 så här halvfärdiga demos och du vet, och så försöker de skapa någonting kring det liksom, och fan vad jobbigt, alltså jag får huvudvärk av att tänka på det så där, alltså, som musiker själv som har varit i studion så här, ja, här. Men i alla fall ja, det är intressant, för nu är ju Gene, på grund av att Paul inte kan sjunga så bra längre, och jag menar inte det på något dåligt sätt, det är bara synd om Paul liksom, så har ju Gene fått en helt annan plats i på scen. Alltså, de kör ju 10, alltså om de kör 20 låtar så är det ju 10 Gene och 10 Paul nu för tiden. Och det förstår jag ju varför det är. Och det kan ju vara, jag önskar att de kunde dra fram lite mer så här, coola Gene-låtar, så här, lite mer Nuggets, eller vad man ska säga. Det hade varit häftigt, men vi får ju se vad som händer helt enkelt. Jag är fullkomligt ointresserad av att se Kiss live, och jag vet att det kanske jag inte får säga här, men men jag var jättesugen på, jag var i USA under den här Freedom to Rock turné, alltså fast man var i USA och man har Trump på nyheterna varje dag, och så Kiss har någon så här Freedom to Rock tour och så här. Och alltså det smakar så jävla illa i mun på mig just då och sådär. Men jag var sjukt sugen på att köpa så här meet and greet paket. Mm. Bara för att få den där bilden. För då hade man ju fått, då fick man den här amerikanska flaggan i bakgrunden. Så Kiss-logga. De är full regalia. Och så ville jag stå där i mitten. Ser lite punkig ut så här. Du vet lite så här. Med attribut, kanske någon Palestina-sjal, du vet, så jag grejen så här. Jag är så där för att jag bara, man måste ju som Kiss-fan få ha den ådran också, så här, även alltså vi älskar ju det här bandet mer än mycket annat här i livet, och det tar sjukt mycket tid av vår tid och våra liv, och det är så jävla häftigt att vi kan sitta en söndag kväll på 4 olika platser i Skandinavien och bara ha hur kul som helst. Mm. Och vi har träffat varandra. Alltså, du vet, gör det överskräck. Det betyder ju någonting. Men man måste ju också få ha det där. Jag tycker att en del Kiss-fans är jävligt dåliga på att ta ett skämt om Kiss, faktiskt. Alltså, det finns... man får inte skoja om. Det er jeg helt enig i, og det er, så må du kunne gå an og være kritisk selv om du er Kiss-fan nå, liksom, alt er ikke bra, sånn. Nei. Og så er det jo sånt enormt tidsperspektiv, og jeg blir jo helt så her, altså jeg blir jo helt snurrig når jeg tenker på at ja, men ni alla såg ju när MTV Unplugged, när det sändes, va? Och när Ace och Peter kom in. Och det var så, och ingen av oss var beredd på det, inte jag i alla fall. Jag vet inte om ni visste innan att det skulle vara så, eller ni var ju kanske lite mer... Vi visste om det.
Ni visste om det, va? Ja. Men ni i storstäder, va? Med gränder och tiggare. Men å andra sidan så var det ju den här vi har pratat om innan. Det var ju precis innan internet och det här. Så att det var ju ändå, det krävdes ju ändå ganska mycket för att veta om det. Så att, ja, det man visste, det visste man på något sätt. Men, och jag tycker att det är helt sjukt att det har gått längre tid mellan MTV Unplugged och att vi sitter här nu än vad det gick mellan att Destroyer släpptes och det blev MTV Unplugged. Ja. Alltså det har längre tid. Alltså det, jag får inte ihop det i min hjärna. Alltså, men det, nej, men... Eller Rock'n'Roll Over släpptes och Unplugged. Ja. Men ja, alltså ni fattar vad jag menar. Ja, ja. Det är ju helt vansinnigt. Jo, men de kallades ju Rockfabröder när de kom. Jag menar, Paul Stanley var 44 när... när de kom 96. Jag menar, de ifrågasatte Kiss ålder liksom, och borde inte ni vara pensionärer typ och så, och såna grejer. Ja. Jag menar, det är liksom... Så att, det är märkligt är det, men det är så det är. Vi kan inte göra någonting åt det. Nej, ingenting. Men vad tror du, alltså, nu när man har kommit lite närmare Kiss då, som vi har gjort och sådär, så ser man hur deras... verksamhet fungerar idag, alltså dels när de är ute på turné, det här med de har sitt paket, de ska träffa fansen och spela Unplugged, och sen ska de gå och sminka sig och ta på sig peruker och kläderna och hela den här biten. Alltså hur ser du det som musiker? Alltså, du med, de stämplar in ganska tidigt på eftermiddagen, eller vad? Ja, men det gör ju vi också. Alltså absolut. På ett annat sätt. Ja, absolut. Vi tar det där. Alltså, ja, alltså, det känner man ju igen, fast det är ju en helt annan skala på produktionen de gör och den skillnaden. Man kommer till spel, kommer till spelstället vid strax före lunchtid, tar in grejerna, man bygger upp scenen, man soundcheckar, man en timme innan gig så är vi alla, då har vi våra kläder på oss, vi gör uppsjungningsövningar och vi stretchar och vi värmer upp och så vidare, och efteråt så stretchar man och duschar och gör alla de här, och så går man ut, och det brukar vara fans utanför turnébussen och så pratar man lite, så det känner man ju igen på något sätt. Fast de gör ju det är ju en helt annan värld de gör, va? Men jag tänker jo, men som väldigt mycket bortskalat från dem, alltså precis som du säger, de missar ju väldigt stora delar av eran turnédel, och alltså med alla förberedelser och sånt. Ja, kan man missa, alltså det de har nog gött där de hänger, de åker jetplan och sådär. Jag vet inte, jag tror att, ska jag vara ärlig, så har nog Kiss aldrig mått så bra som de gör just nu. Nej, alltså jag tror att de älskar att vara Kiss just nu, för att nu har de är ju verkligen företagskiss, va? Alltså de spelar några festivaler, de gör väldigt bekväma turnéer som är noga planlagda, förutom när man ställer in Europa på grund av att det är något terrorhot. Och de, alltså Eric och Tommy vet om att de gör ett jobb. Och de vet om att de är anställda, att de inte är medlemmar av bandet. Och de är helt okej med det, för de gör sig nog en riktigt god hacka på det där, va? Och Paul och Gene, Paul bestämmer, Gene är ansiktet utåt. Och jag tror, och så har de sin Kiss Cruise och allt det här, och merchandise-biten. Jag tror de är väldigt, väldigt, väldigt glada att vara Kiss idag. Alltså, de har nog aldrig mått så bra av att vara Kiss som, alltså kanske när det var så här, när de släppte Alive och Destroy, alltså då var det nog sjukt häftigt att vara Kiss, men de har nog aldrig mått så bra som de mått nu i organisationen, och hur de, för nu är de ju överens. De bråkar ju egentligen aldrig. Det är ju Gene och Paul på Twitter någon gång, men det är ju inte så där att de måste liksom, ja, men varså är Ace? Ja. Nej, visst. Nej, men man tänker på alla. Vi börjar spela om en timme. Var fan är Ace någonstans? Ja, liksom? Ja, precis. Ja. Han kom inte till Unplugged här, och han var inte med på... Ja, men alltså det... Å andra sidan så säljer ju Paul och Gene ganska mycket gitarrer här. Så hade Ace varit med, så hade det varit en till som...
hade sålt ganska många av Paul och Deans. Så att, det är som du säger. Måste jag alltså dela på kakan på tre bitar, tänker Gene, och det går ju inte. Nej, precis. Men det har, då finns ju risken att det är de två andra, tänker Gene då, att shit, tänk om Ace och Paul säljer mycket mer än vad jag gör. Nej, det är inte... Tänk. Men du ska inte se bort för åldern heller då, när du är i mitten av 60-åren och slutet av 60-åren, så då tror jag du värdesätter stabilitet, hvis du säger det sånt. Absolut. Och liksom, jag har full respekt för det liksom, för de vill ju liksom, de vill att varje kväll ska vara bra, de vill inte ha något strul, de vill inte ha bråk, de vill att publiken ska få den upplevelse man betalar för och så vidare, och jag har full respekt för det. Och det blev ju också ganska tydligt för mig, för ja, men man gillade ju Peter och Ace för de var de här stökiga killarna i band och sådär. Men sen när man läser Ace och sådär Peters biografier, alltså jaha, Paul och Gene släpar runt på de där killarna ganska länge och fick täcka upp för dem hela tiden och städa liksom efter dem. Alltså, och jag älskar dem, men alltså lite så här, jag tänker att när de gjorde reunion, när jag har haft typ 20 år, 15 eller vad det är, att tänka på vad gjorde jag fel förra gången, hur kan jag göra rätt den här gången? Det förstår jag inte, att de inte tog liksom alltså att de inte kunde vara med. Nej, det är ju helt, alltså, för nu har jag ju fattat att det är ju Paul som är the rocker i bandet. Man trodde att det var Ace, men det är ju Paul. Paul vill ju inget annat än att hänga på sig en gitarr och spela rockmusik. Mm. Ace handlar om att spela kort när man ska lägga gitarrsol med Bob Ezrin. Alltså det är ju... Men det blir ju lätt för dig också att tänka, när du spelar i band själv, vill du ha de gutta i bandet ditt själv? Ja, visst, absolut. Ja. Och speciellt när man spelar ett band som jag spelar i ett etablerat band, men vi måste alla göra vår del i det hela och liksom bidra hela tiden, både liksom musikaliskt och närvaromässigt och i diskussioner och när det kommer till liksom med bara det praktiska kring turnélivet, allting. Och då måste man liksom, man får inte ha för mycket som drar en från det faktiskt, för då funkar det inte, va. Och så, jag kan tänka mig att det är så på de här stora, med de här stora banden också, men på ett annat sätt då kanske, men ja, man vill känna att alla är där lika mycket och alla vill lika mycket. Och det måste vara jävligt jobbigt om du har två medlemmar som du hela tiden måste pusha hela tiden liksom. Du måste nästan vara bakom dem och putta på liksom, att nu du häng med här liksom. Ja, precis. Man ser de här intervjun. Det finns såna här intervjun där de annonserar farewell turné. Ace, alltså, vart är du? han ska göra en av de stora, viktigaste pressreleaserna de någonsin gör. Och Ace, han ser ut som att han drar han ur sängen. Någon annan fick göra sminket och han sitter där och lite men hur är pulsen på Paul och Gene? Alltså, tänk minuterna innan de får upp han på, jag menar, han kanske ligger helt utslagen, Ace, och de... Ja, alltså precis, alltså, och det där är ju, det måste vara så skönt för dem nu att de behöver inte oroa sig för sådana saker med det gäng de har nu. Och som jag säger, Kiss har nog aldrig mått så bra som de mår nu. Och det vill jag verkligen unna dem. Ja, alltså, helt klart. Kanske en bra avslutning också på det här programmet, eller vad säger vi? Ja, men jag tycker det också. Alltså, liksom vad man än tycker om Kiss idag, så får vi väl unna dem den framgång och vad de gör. Och liksom, vi kan ha våra åsikter om hur de borde ha gjort och hur Kiss borde vara nu och så här. Men nej, jag är väldigt ödmjuk inför vad de gav mig, och om vi återgår till mig liksom i början när jag pratade, när jag var 7 år och upptäckte det här bandet. Jag var turnerande musiker, gjorde min första turné 1999 och håller på sen dess, va, med det här.
någonstans i bakgrunden är ju det här bandet och den här musiken och vad den betydde för mig och vad den fick mig och att våga. Jag kan nog säga så här att det är ju två viktiga delar av mitt eget musikskapande på något sätt som jag kan, två tidslinjer. Och den första är ju Kiss, va, med hårdrocken. Den öppnade upp min inre värld, min fantasi och min, alltså, förmåga att liksom, alltså, tänka lite utanför boxen. Kiss öppnade den inre världen för mig. Och The Clash öppnade den yttre världen. Mm. Alltså de förklarade hur världen såg ut. Problem i världen och liksom London Calling och liksom att du vet vad Rock Against Racism och sådana saker som är lika viktiga som den här inre världen som Kiss gav för mig, va. Så att jag står fortfarande på de två stilterna så att säga, och ja, så är det. Jävligt kul. Och jag bara sitter till slut, jag har hört på den sista så att alla syns jag också borde checka ut sista skiva deras, den här Shapeshift with me. Ja, just det. Jeg synes den jævlig kul, faktisk. Så det bare å sjekke ut. Så skal vi avslutte som vanlig, da, vet du? Ja, okay. Vi gjør det! Ja. Ok, kom igjen, da. Ja. Keep on. Kissing! Nei, det var dårligt. Jeg var ikke med. Noen måtte rekne inn meg. Jeg musiker, okay. Jeg måtte ha en som der. 3, 2, 1... Keep on kissing! Ja, det var bra. Bra.